Idag har vi haft schackproblemlösnings-SM här. Att lösa schackproblem. Det var upplagt så att det kallas ortodoxa direktmatter det där som vi hade idag. Ortodox vet ju alla vad de är, alltså man följer vanliga schackreglerna, det har jag sagt förut. Och direktmatter innebär att det är som schackreglerna. När man spelar schack också, tävlingsschack, närschack och blixt och snabbschack och sånt. När man tävlar mot någon annan, då ska man ju också göra matt så fort som möjligt om man kan. Men här ska man ju tävla med som mot sig själva och mot uppgifterna som någon schackkompositör har gjort. Det heter faktiskt som en musikkompositör också kan göra schackproblem. Och lösa dem så fort som möjligt. Och vi hade alltså, man skulle göra matt i två drag på fyra uppgifter här idag. Och så skulle man göra matt i tre drag. Och så de två kanske svåraste, matt i fyra och matt i fem drag. Men för att det är många drag är det inte alltid säkert att det är svårare. Vad nu svårt där egentligen. En schackdator nu för tiden, de kan lösa de här bara så här. Så löser de här uppgifterna som vi hade här idag. Ja, dels så tränar du på koncentrationsförmågan något alldeles oerhört. Ja, det var nästan blickstilla här i två timmar alltså. Alla satt och tänkte. Och vad tränar man med? Ja, man tränar ju också att visualisera någonting som man ser. Alltså hjärnan får arbeta nästan helt utan hjälpmedel så. Även om här fick man ju använda penna och papper och göra små anteckningar. Men annars måste man använder bara sin hjärna helt enkelt. Det gör man ju i många sammanhang i samhället. Sitta ner och lugnt tänka själv alltså. Helt själv på någonting. Jag började spela schack i schackklubben i Luleå då när jag var 13 år. Och då fick jag av en, Erik Grönberg heter han, en schackbok med Samuel Lloyds 100 utvalda problem. Jag tror av J.R.O. som gav ut de små böckerna, häfterna. 100 schackproblem och då blev jag otroligt fascinerad. Alltså, ända sedan jag började tävlingsspela själv också. Så jag gillar att lösa schackproblem och konstruera schackproblem och säga så. Och då, min första som blev publicerad då, en tredragare som jag visade dig för ett par dagar sedan. Den där löpan går från hörn till hörn då. Då var jag ju inspirerad av den här Samuel Lloyd och så jag ville göra något liknande som han har gjort. Och jag är ju inte helt säker på att ingen har gjort det där förut. För de gjorde ju schackproblem i Arabien var det redan för över 1000 år sedan gjorde de schackproblem där. Var det svar på frågan? Ja. Skulle man kunna säga att du älskar schack? Ja, det gör jag. Du nämnde en lista du hade för mig. Det var tre platser där. Kan du inte berätta om den listan? Vilken lista? Jag har många listor. Är det pop eller? Typ, det var något med schack på första plats. Och sen var det kvinnor på tredje. Va? Nej, det var ju lite skämtsamt. Jag tror det är någon schackmästare som har sagt det också. Men det var schack, alltså i livet, ja. Schack, barn och kvinnor. Men allt sitter ju som ihop, va? Så att, ja. Människor. Ja, det är väl förmodligen någon människa som har någon gång gjort schackspel. Det är massor med människor som har skapat schackspel för 1400-1500 år sedan. Men så du älskar i alla fall schack? Ja. Du skrattar. Passionerad. Ja. För du verkar väldigt passionerad. Ja, men jag älskar ju allt egentligen. Alltså alla goda, glada, vackra människor. Och djur med.